Aj. Ah! Nej, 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 nej. Jag kommer dö. Jag kommer dö. Fuck, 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 fuck. Hallå, hallå. Lyckas här. Och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Minecraft. Så i förra avsnittet så fixade vi lite XP, fixade upp våra goda grejer och fixade den här fina lilla kanalen, eller sjön, eller vad fan. Den här lilla vattnet som går ut här. Men idag tänkte jag väl kanske plocka upp vart vi avslutade när vi dog så miserabelt. Och försöka få lite enchanting-grejer. Eller vad säger jag? Häxbrygder. Så om vi dumpar av allting som vi inte kommer vilja ha med oss in i Nether. Typ sådär. Så tänker jag att vi går ner i helvetet. Och försöker få tag på lite wart. Som vi inte hittade i förra slottet. Så vi kommer behöva gå till ett nytt slott. Den här gången ska jag ge fan i att gå in i Bastions. För de gillar ju uppenbarligen inte mig. Men förhoppningsvis kan vi ju se ett vanligt fort liksom. Här ser det inte ut som att vi kommer att ha så mycket tur med hittandet. Right. Utan vi får försöka röra oss uppåt igen. Basalt. Kan man ha sådana 40 basalt? Eller måste det vara Nether Wastes? Alltså jävla coolt Nether har blivit alltså. Åh, jävlar. Ja, men vi överlever det där. Okej. Okay. Det är så jävla obehaglig biom att vara i alltså. Det är så svårt att röra sig runt i basaltbiomerna alltså. Man ser jättelångt men inte ett enda 40 sikte alltså. Vad synd att det inte fanns någon några vårter i det som vi spånade vid, för det var ju perfekt placerat. Oj. Nej, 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 nej. Inte här, inte här. Ho. Jag tänker vi får markera här om vi ska någonsin kunna hitta tillbaka. Hoppas vi bara att det inte kommer en gast nu. Eller en pilbågare. Det har varit också väldigt tråkigt. Det där är en bastion. Den vill jag inte ha att göra med. Och här borde vi också markera ut. Sätta den här ute så att man... För där inne är den nästan gömd bakom massa... väggar, så här kommer man kunna se den tydligare. Fasiken, hur ska jag... Jag vågar knappt gå nära en sån där nu. Jag... PTSD från förra gången alltså. Fuck, vad hemskt det var.
Jag gör nog så att jag tar bort den här och försöker ta mig runt på Soulsand-biomen istället. Här kan vi bygga en till pelare. Oj! Okej. Jag blev jävligt rädd av djuret, men det betyder bara att jag besökt alla netherbiomer, eller hur? Det var inte livsfarligt. Oj jävlar, det här kunde ha gått dåligt. Men det gjorde det icke, så jag ska vara glad. Mm. Kom igen. Vad är det där? Det är väl ändå ett fort, eller? Jo då. Nice. Nice. Hur fan tar jag mig dit då? Den ligger mitt i en basaltbiom. Det var ju toppen. Den där kommer ju vilja kasta eld på mig. Så att nerdpola sig över dit är inte ett alternativ. Här kanske nerdpoling är ett alternativ. Eller nerd bridging antar jag att det blir om man bygger det horisontellt. Jag gräver en bit i den här, så om jag blir avputtad, jag kan inte bli avputtad härifrån helt enkelt. Hallå du! Är detta ditt fort? Synd, nu är det mitt. Ja, han skulle ju trilla ner, det var ju tråkigt. Okej, det här ser ju redan betydligt mer promising ut än det förra. Guld kan vi lika gärna ta. Ska vi ta sadlar också? Vi har ju plats för det liksom. Ja, då har vi fått vad vi kom hit för i alla fall. Men då vill vi ha lite andra grejer också när vi ändå är här liksom. Ja, ja. Nice. Jävlar vad de låter här uppe. Åh jävlar vad ni ska hålla på va? Åh, bad idea. Hade han träffat mig i luften när jag skulle hoppa över där så hade det varit kört alltså. Jag tror inte riktigt på att ta den vägen för att få mer diamant. Aj. Ah! Nej. Jag kommer dö. Fuck. Jag såg ditt svärd, din lille kuk. Försök inte komma undan mig.
Inte du heller. Fortfarande inte fått en enda... Åh! Blaze Rod. Här har vi en Blaze Spawner, så vi borde kunna göra något liknande vad vi gjorde sist. Gärna utan att irriteras av de här så länge. Och så vill jag typ bygga någonting som gör att jag bara kan så nöta skott på dem lite grann. Så här va. Den får vara där. Jag skiter faktiskt honom. Åh jävlar, där kom du. Åh jävlar, där kom du. Hur fan spånar ni egentligen? Sex stycken. Nu har vi egentligen fått vad vi kom för, så jag tänker att vi försöker ta oss tillbaka. Oh. Det där var inte så dumt. Ja, det här var det folk. Så hälften hade varit nog. Alltså, kan ni sluta? Om vi försöker ta oss till dit vi kommer ifrån så var väl det här nere, ja. Nu är frågan vart vi kommer ifrån. Det här känns mer rätt. Ja, nice. Guldblocket kan vi ju ta. Lite andra guldgrejer, varför inte? Jo då. Vartifrån kom vi här då? Alltså jag vill ju minnas att det var en ingrävd gång vid den här. Nergrävd. Vi ska neråt. Det är så det är. Så ja. Vi ska ner här. För det där har jag gjort. De hålen. Så jag kom härifrån. Nu går jag typ bara på koordinater, men det borde väl vara typ hitåt. Jag tar bara bort mig liksom. Där är ett fort. Undrar om det är vårt hemfort. Känns som att det är lite för långt bort om man ska gå på koordinaterna. Så... Jag känner inte riktigt igen mig. Jo! Jo, det gör jag. Där såg jag någonting som jag kände igen i alla fall. Lagom till att min mat tar slut. Det var ju perfekt. Åh jävlar, du var strategiskt. Jag tänkte ju springa runt honom och han bara sprang diagonalt mot mig. Eller mot framåt så han kuttade av vägen. Men okej. Okej.